Välkomna ska ni vara till Bukhara, en stad som kanske är en av de äldsta i världen. Man vet faktiskt inte hur gammal den är. Men den sägs vara så helig att ljuset lyser inte ner på staden utan kommer upp ifrån staden upp mot himlen. Det här har ju varit en av de städerna som Alexander den store erövrade på sin tid. Det har varit en del av persiska riken, arabiska riken, en säte för lärdom och kultur. Många av de här byggnaderna som är här är ju madrascher som betyder lärosäten, islamiska lärosäten då. Det finns hur många som helst i den här stan. Du har Timur Lenk som gjorde det här och Samarkand till sina två huvudstäder. Och Hafez, den persiska poeten som sa i en av sina ghazaller, en av sina kärleksdiktare att jag hade gett bort Samarkand och Bukhara för födelsemärket, det hinduiska födelsemärket på din kind. Någonting sånt. Sen på senare tid så blev ju Bukhara ett självständigt emirat som styrdes av en emir. Och det var ju fallet ända fram till The Great Game och ryssarna och britternas kamp här. Vi har en emir som formellt fortfarande styr Bukhara till ungefär för 100 år sedan. Så att det här har länge varit en magisk stad. Det här är också lite ursprungsstaden till Tusen och en natt. Det tror man ju har utspelat sig här. Trots Bukharas helhet och så finns det en del reseskildringar som jag tycker säger en del om den här stadens två ansikten. Å ena sidan så har du ju den här väldigt romantiska, Alexander Burns beskriver den här staden i oerhörda romantiska skimmer. Han berättar om hur han på en innergård såg en vacker turkiska som blickade tillbaka mot honom, men de talades aldrig vid utan tittade bara. Sen har du ju också den mysteriske kapten Vitkevich som hade läst Alexander Burns och kritiserade honom för att ha romantiserat den här staden och dess vimmel. Det fanns väldigt dekadenta utsvävningar i den här staden. Så pass dekadenta att de till och med hade rodnat i Konstantinopel, som han sa. Och vad exakt det var, det gick han inte in på, men man kan ju gissa. Yıllardan soruyorum bu soruyu kendime, anlattım bu dünyaya, ben niye geldim? Det är typ en uspekisk version av någon klubblåt jag kan. Men skål då. Uspekisk vin. Tunga tanniner. Ja, men det är, vet du vad? För det var husets röda usbekiska. Så det är bättre än nationsvinen där hemma i alla fall. Skål! Servitören blev lite ställd när jag efter att beställt in vin ville ha öl också. Så jag var så sugen på absolut. Har du aldrig varit på en gäst förut? Det är liksom, det här hör ju till. Det här är ju standardservering liksom. Innan man blir barstoppad på alla nationer. Missade du samtalet? Från tjejen? Salam! Это хорошо. Мы идем на Бухара. Да? Стефа, слушай меня. Мы слушаю. завтра Да? в Бухара едем. О, очень хорошо. Но мы идем за конь на Самарканд. Nu tar vi där, för jag vill ut. Jag kan inte sticka av. Dansa lite, det är lugnt, du löser det. Men
Nu är vi på väg mot våra hästar som ska finnas någonstans parkerade åt oss i Nurra Taubergen. Så att ja, vår förare här, han har precis hämtat upp oss från hotellet vi var på. Och ja, det ser lovande ut. Vi har 30 grader och sol. Har en stress i magen eller? Ja, nej, du råkade se nu att jag tar på mig alla mina usbekiska kläder ut och in. Så har jag börjat an. Och vad värre är att det är typ det är deras folkdräkt också som jag har. Så det, är så, det kan inte bli så mycket sämre än så. Men du vet, jag har lågpunkter och höjdpunkter. Hayır, almış minikleri var abi. Han ni såg som stod och fyllde på med gas såg vår kamera och ställde frågan så här: finns ni på YouTube? Och så här, kan jag få följa er? Det enda med det är ju att vi har ju Fish en kanal, men alltså det finns 3 videor på den. Det är bara poddavsnitt som är typ 50 minuter långa som handlar om The Great Game på svenska. Och bara typ 20 visningar liksom, så det är ju... kanske blir lite besviken där. Vi får se. Så nu tycker jag att du är ett krav på oss faktiskt. Så det är till dig också att så här, vi måste göra det här riktigt bra. Det är alltså ett gammalt fort ifrån Alexander den stores tid. Vi ser rakt framför upp på berget här. Asraf, да. Asraf. Большой. Ага. Говорит сербский, но русский. Русский, молодец. А я тоже на армии служил, армия по-русски не знаю. Да. Время СССР или? Россия. Они не знают, да, по-русски? Он не знает. English, English. Это мой сын. Это мехманхана. Директор. Отец, великий босс и сын. И там это гайд. Это мехманхана. Homestay, да. Это директор. Homestay. Машаллах. This is our horse. I'm your guide for 3 days. 3 days. He's expert for the horse. Take some food and then good understand. Okay, yeah. He's name Nodder. Nodder. Меня зовут Stefan и Simon. Очень приятно. This is our horse. Is it Mongolian horses or what type? Mongolian, yeah. Mountain horse, you know? Mountain horse, huh? It's a mean saman horse. Ba این وقت اونجا میستند کار سلام علیکم Walaikum salam. Русский. Нормально. Да, очень хорошо. Очень Да, был приятно. Молодец. Local walnuts that come from here, right? Yes. Wow. Local walnut. Put some. You do like a mulberry sandwich with the Then walnut. you try. Thank you. Sen är det. Okej, det här var bäst. Zorro. It's Zorro, you know. It's Zorro.
So. Local Uzbek coming into town, you know, that's... Salam alaikum. Go, go, go! Jag tänkte också passa på när vi ändå är här att berätta om vad som händer med Misha. Jag vet inte om man kan se Misha, den hästen där framme. Tränad Buzkashi-häst. Och jag fick den hästen. Jag ska bara säga kort att Buzkashi är då det här spelet. Gamla spelet som spelas här i Centralasien. Som går ut på att man har en död get i mitten på en stor bana. Så kommer det ut 100 ryttare som alla tävlar med varandra. Om att fånga den här geten och föra den i mål. Och då vinner man en gåva. Vi fick höra att det kan vara allt ifrån en bil till en häst eller en kamel. Och Misha bara blev helt galen och bara skenade iväg i galopp. Du vet, jag drar i tyglarna här. Jag liksom skriker drr, alltså som betyder bromsa in på uzbekiska. Han bara lider inte, vet, så jag tar tag i tyglarna, drar bak så liksom svårt jag kan. Och han bara värjer sig liksom så här. Och till sist stannar han in liksom. Och så går det väl typ 10 sekunder så är han iväg i galopp igen. Och man blir lite så här, ja, alltså det är en ganska stark och stor häst liksom. Jag kunde ju få ner honom, stoppa honom en gång till, men du vet. Då sa våra guider åt mig liksom, kliv av honom. Och det hade jag faktiskt ingenting emot. Och även om jag såg lite så här en Alexander den store story arc inträffa där jag hade tämt en så här ganska vild Buzkashi-häst. Men när jag klev av hästen, alltså mina ben var så darriga. För det var, där uppe var det liksom en smal väg längs med berget. Jag kände att det här är inte kullen jag vill dö på. Men nu när jag tänker efter på det mer och mer, det kanske var kullen jag ville dö på faktiskt. Salam alaikum. Sometimes they come behind the mountain, come some person for the hunting. It's not good because it's protected. If you catch the hunter, so very a lot of pay. Really? And so When are we doing this? the hunter, No, I mean, when are we catching a hunter? Get a lot of pay and... yes, of course, yeah, but very difficult, you know. No, we can manage. Do you have a gun? We can... Maybe he's not there, maybe he's a hunter. I caught one. Maybe catch the other and then Then we share it all. Byn här heter Ezir Farish, vilket det rimmar på Paris, som är det uzbekiska namnet för Paris. Och då är skämtet att där uppe, alltså Abdullah Khans observeringspost där från 500 år sedan, att det skulle vara Eiffeltornet. Häng med på den då. legend. And the Abdullah Khan come here and then die on the mountain. He died on a mountain. Sure. Ja, Simon, du tyckte det var en bra idé att rida hela vägen upp till Abdullah Khans observeringspost. Jag hoppas det hörs när jag säger det. Vet Simon, ibland så är det så att man bara känner i livet att man är hemma. Jag är hemma. Abdullah Khans observeringspost. Här ska jag slå upp bo. Wow, okej. Måste av. Det sägs att vid den här observeringsposten så dog den stora Abdullah Khan i strid. Man har verkligen utsikt över allt. Alltså titta på öknen här. Det skulle finnas en stor sjö också. Jag tycker nästan man kan föreställa sig här på vägen, om vi kollar framåt, hur en karavan skulle kommit här från Bukhara mot Samarkand, fylld med silket som Bukhara är så känt för.
och massa smycken och brons och koppar från olika delar av världen. Fört det hit till den andra staden som en gång också var huvudstad tillsammans med Bukhara under Timur-Lenks tid. Så den här vägen måste ju ha varit trafikerad då, kan jag ju tänka mig. Tashkent. Vodka. Yeah, vodka. Again, how did you say cheers? Sağlık üçün. Saule Kuchun. Gürküreten. Saule Kuchun. Sağlık üçün. Saule Kuchun for a well horse ride. Hoppa. Очень вкусно. Reason to do this is if you become too drunk and you do this, you will spill on yourself and then you will know, oh, I am too drunk. But by the time you spill on yourself, you are already too drunk to care. You just, oh, I guess it's raining. Oh, wow. Yes, welcome. Welcome. In Iran, in Tajik, like this, if there coming some guests, push over. Hush omadi azizam. Oh, yes. Push over Azizam. You told for the some girl. Push over the Azizam. In Sweden, there's a lot of very beautiful Iranian girls there. So I'm talking Turkish. Simon, hur var dagens rytteri? Toppen. Ja, vad kul va? Hur känns benen? Är du öm någonstans? Vi red ändå i typ 4-5 timmar. Nej, det är lugnt. Imorgon så kommer det bli en hel dag ridning och då ska vi till en annan by. Vi ska sluta dagen i Uhum som är det största bysamhället här i Nuratau-bergen. Och Nuratau fick vi lära oss också, kommer du ihåg det? Betydde skimrande fader. Så Nuratau-bergen är den skimrande faderns berg. Det tycker jag är häftigt. Så på de bergen mot Uhum imorgon och så ses vi där. Är det nog det bästa? Tjena. Tjena. Ja. Godnatt på er. Vi är på väg mot Hayat från Asruf. Det är en by som är ungefär lika stor. Det är 1,5 mil dit. Det är bynamn som betyder liv. Hayat har ungefär lika många invånare som Asruf som vi lämnar nu. Alltså det vill säga runt 50 familjer. Vi ska nu klättra från 700 meter här i Asruf upp mot 2200 meter i Hayat. Nu ser jag faktiskt vid horisonten hur det kommer en buss. Så vi får hålla oss vid vägkanten, se hur det går. Salam alaikum. Tja tja. Tja tja. Tja tja. Idag ska vi få se vilda får som är skyddade av den uzbekiska staten. Det finns 200 stycken i Nuratau-bergen och de får ingen jaga om man inte får ett specialtillstånd som kostar $100,000. Så rika utlänningar kommer ibland hit och gör det, fick vi höra. De har också problem med illegal jakt. Och fångar man en sån tjuvjägare, då får man $1,500. Så jag föreslog det att vi skulle göra det, men hittills har jag inte fått något gensvar, så vi får se hur det går. Här är skolan förresten. Asruf skola, på andra sidan här. Det ser väldigt trevligt ut. Titta, de vinkar till oss. Vinkar tillbaka. Ja, det är fint här. Skulle lätt kunna ta till skolan här alltså. Det här är Uhum. Det var Sober, vår guide, som berättade det.
Han berättar också att en del gäster, vilket inte jag har tänkt på, har retat honom därför att hans namn låter som sober. Och det försäkrar han mig, det är han inte. Bakom mig så har vi ett hus från Mughal-imperiet. Det är imperiet som kommer att sträcka sig från ungefär där vi är nu, alltså det vill säga i Nurataubergen i Uzbekistan, långt söderut i Indien. Det här huset ni ser bakom mig, det är daterat till ungefär 1500-talet. Och de mugalerna, de svepte sedan ner här uppifrån de centralasiatiska bergen, samma väg som britterna sen var rädda att ryssarna skulle komma under The Great Game några århundraden senare. Britterna slogs ju också mot mugalerna i Indien, och jag tänkte att vi ska in och kika i det här huset och se vad som finns. Så vi märker att det är ju ganska illa därat, men lätt hänt efter 500 år. Men det är intressant att huset ligger här uppe. Man kan tänka sig att de hade fåraskötsel. Man kan tänka sig att det var strategiskt att vara så här högt upp på berget. Väldigt svårt att storma. Vi har ju liksom ridit upp nu och det har varit jobbigt nog. Jag kan bara tänka mig att ta mig till fots här måste varit tufft. Framförallt om du bär rustning och allting. Vad vi kan dra för slutsats är att britternas rädsla för att ryssarna skulle hitta landvägen härifrån ner till Indien var inte obefogad. Det hade gjort förut. Säkert från bergen. Rahman. Yeah. This is all we have for Uzbekistan, Tajikistan, Afghanistan. Very nice. Wi-Fi, your shower toilet here. Yes. Oh, here too? Oh, shower toilet here, yes. Oh. Only Wi-Fi, shower toilet, this one, electricity. Okay, great. Electricity ready? Yeah. It's no problem. Shower, toilet, Wi-Fi. Varsågod, kom in. Jag har 2 sängar. Jag har en väldigt färgglad väggmålning vill jag säga, men det är inte det. Trevligt mönster. Ja, jättemjuk matta också. Ja, här tror jag man kommer sova gott. Vi har upptäckt att det verkar vara en grej i hela landet att det är väldigt hårda sängar. Men jag måste säga helt rätt, jag sover faktiskt väldigt gott. Men hur du känner, men för mig är det inget problem alls. Nej, men det är lugnt. Eller hur? Det är verkligen inget farligt. Vi har till och med utsikt här också om det kommer. Också utöver lilla lustträdgården här. Supertrevligt. Den här på vår sida av nätet, det var den. Det gick bra det. Där var den. Så. Ja, så hade vi också precis toalett och dusch här. Kan ta och kika fram. Inte dåligt
balans, måste jag säga. Väldigt fräscha toaletter. Och här inne. Vi kan kika. Vi har ingen el just nu, när jag är med på det, men så de slår av elen, antar jag, av ekonomiska orsaker. Och sen slås den på när vi ber om det, vilket är trevligt. Atargul is a flower, rose. Rose flower. Bunchalar zebor. Atargul is very beautiful. Muhtasham hitlari ado bo'lmasa, never the finished smell. Smell at rose. It smells forever. Forever, not finished. Qo'rqaman, dahshatli shamol uchrab. I am afraid to strong wind for the rose. Axiri bir kuni juda bo'ladi. Wow. Axiri bir kuni juda bo'lmasa. Sometimes I am afraid of strong wind because finally bir kuni juda bo'lmasa. Finally I lost this rose, you know? That it will be blown away. Yeah, because the wind. Strong. Mangu porlasin quyosh, all the time the sunny. Baxtli bo'lsin har bir yosh. All the time this happen, girl and boy. Vi fick frågan igen liksom, så jag och killen som driver stället, men har ni några fruar där hemma? Så nej, det har vi inte. Och så sa vi att vi skulle till Afghanistan. Och då var det någon som sa det, jag kommer inte ihåg om det var Sober eller Noder, alltså våra guider, som bara, Afghanistan yes, girlfriend no. det tycker jag är liksom resans motto typ. Och så när vi sa att vi skulle dit, alltså han killen, den tajiken som äger det här stället, eller som driver det här gästhuset, han bara, Afghanistan. Det kommer bli alla slaktade. Och man bara, nej men det går säkert jättebra. Jag känner mig inte alls orolig i alla fall. Dock var han lite det, han bara, you not come back. Ja, nej, men så vi fick höra precis från våra afghanska guider att de vill att vi inte tar oss in via Tadzjikistan, därför att gränsen numera är öppen mot Uzbekistan, och att gränsövergången från Termes då, som ligger i södra Uzbekistan, är mycket närmare Balkh och Mazar-e-Sharif, dit vi faktiskt ska. Då har vi i alla fall hamnat i en sån diskussion om liksom, det är det som är det rimligaste, att strunta i våra bokningar vi har i Dushanbe och sen så åka ner till Termes. Och där jag tror faktiskt UD har en rekommendation specifikt mot Termes. Minushe, yes, let's go. Ja, god morgon. Jag vill bara visa hur det kan se ut när man rider för mycket. Det här är efter 2 dagar. Så jag hoppas de har någon bandage eller någonting sådär, men det har de säkert. Vilken fisk är det också? Så här ser den ut. Här stoppar vi den. Vacker morgon här i Hayat. Så jag har precis fått höra att vi ska till byn Mojarum, som ligger 12 kilometer härifrån. Där ska det finnas en till reservoar med spännande djur. Men vad som är ännu mer spännande är att där ska det finnas ett träd planterat av Alexander den store själv, enligt legenden, då för snart 2500 år sedan. Och de kallar trädet för The Christmas Tree, eller för julgranen. Jag är väldigt nyfiken på att se hur det ser ut och vad det är. Men det är väldigt häftigt att ånyo vara på samma stigar och samma vägar som Alexander den store själv var en gång i tiden, för så länge sedan. Mot Sherwoodskogen är det där framme. Ja.
Ska ha lite uzbekisk hästkapplöpning. Så först kommer jag möta kaptenen, eller kapitan som vi säger, Nobber. Han och hästen Mishka. Vi vet att Mishka är den bästa hästen när det kommer till fart och hastighet. Så först kommer han och jag mötas. Som ni ser, jag tar bort mitt ridspö. Så jag har ingenting kvar. Så vi får se hur det går. Jag tror att jag kommer nog fet förlora. Men man vet aldrig. Bahir här kanske har någonting extra att ge liksom, som inte jag vet. Men det bästa är sen är att Simon här, han ska... jag kommer hålla i kameran och så kommer han få tävla mot Sober som är bakom. Och båda de två har ganska... Alltså Kolchak här är ju snabb liksom. Men vi får se Simon om du kan maxa honom eller inte. Och sen så har vi svarte Bahir som Sober rider på. Det är ungefär samma hästsort. Och hans häst också är ju nedtyngd av massa packning som han ville racea med. Så jag bara okej, ja, vi får se hur det går. Ja. Bahir, bra jobbat. Mishka, congratulations. Yes. Det var kul. Ja, förlorade mitt första race i Uzbekistan på häst. Så min karriär just nu går jag 0-1. Men Simon, jag tänkte att du ska racea nästa gång nu. Får vi se hur det går för dig, inshallah. Okej. Simon, hur kändes det? Ja, jag skojar nu. Det kom 2 men det är ändå styck jobbat. 2 meters, yeah. Wow. But I think for Simon needed like this. Yeah, exactly. And they're more faster. Men du hade väl en piska, eller? Eller ett rödspö? Du tappar den? Ja, bra kämpat. Och bra jobbat Kolchak också. Jag tyckte du var jätteduktig, Kolchak. Bra jobbat. Nu kommer Sober. Med all packning. Snyggt. Nodra Shum. Välkomna hit. Så nu är vi på väg för att se Alexander den stores julgran som ska finnas här i byn. Ingen aning om exakt vad det ska vara för någonting, men det blir spännande att se. Det här är också slutdestinationen för vårt ridande innan vi tar bilen sista vägen till Samarkand, så det är lite ödesmättat just nu. Den andra delen av Mojarum, som byn heter. Jättevacker liten bäck som rinner igenom, ger liv och näring åt Mojarum här på andra sidan berget. Så tydligen fick jag höra nu att det börjar bli ganska ordentligt hål i mina byxor. Jag vet inte, syns det nu eller? Alltså, ja man... Ja. But it's good. They were very good at riding. Right. Salam alaikum. Salam alaikum. Швеция, да. У севера. Швеция, президент как? Хорошо, нет. Да. Нет. Я не думаю, нет, да.
خب چای دیگه چای Chai, ja? Platte Claudius är namnet på det här. This is 2500 year old Yes. from Alexander Makedonski. Yeah. What is this? Who did this? This is just to mess with the people who like the history. It's a mistake. It's a Mistake. writing mistake. And then village people's like, Oh really? They're like, it's lying. yeah, lying. right. Okay. Because the mistake is writing mistake. I think this 2000. 2000. The tree is, But 2500. the tree is revered by local people. According to the local legend, tree was planted by soldiers of Alexander the Great. It is a unique natural relic. Yes. Wow. Let's go to the tree then. Alexander Makedonski. Like they say it here. Wow. Ja, det här är ju sjukt. Det är definitivt någonting som vi borde ha i botaniska trädgården hemma i Uppsala. Wow. Alltså det är en oironisk grotta här inne. Har du sett? Vill att jag tar? Shit. Alltså ser ni hur stort det är eller? Wow. Ja, nej, nu... Häftigt. Dammar om lite grann så. Så Alexander den stores julgran utanför den lilla byn Mojarum. En vid bäcken som rinner här nere. Kanske hör den på kameran också. Där tycker jag man anar lite antik grekiskt i stilen. Så enligt byborna som bor här då, vi mötte precis en gammal man, så är det här från en av Alexander den stores soldater som planterade för nästan 2500 år sedan nu. Så är det mäktigt, den är så stor alltså. Man blir väldigt sugen på att klättra. Jag vet ju, vi har ju någon polare som skulle vilja göra det. Utan att nämna några namn, men han börjar på S. Slutar på Ebastian. Det står någonting inristat här också på trädstammen. Eller på grenen. Någonting på ryska, men oavsett vilket håll jag kollar på det så ser det ut som att det är upp och ner. Nu blir det ju faktiskt så med den andra resplanen också att vi kommer ju resa i Alexander den stores fotspår. Det var inte tanken, men i och med att vi inte åker till Tadzjikistan så kommer vi istället åka till Termes som ligger i södra Uzbekistan. Och Termes gamla namn är Alexandria. That's a very small door. Here. This is the mosque. Oh, this is mosque. This mosque use this village people. Okay. Coming? It's 150 about years, not Okay. old. 150. And then first time village people live here Yeah. because not protected area is here. I see. And then after protected, all the village peoples go down. Okay. This village peoples live about 700 peoples because a big village and very close together. Under tiden för The Great Game, då bodde folket här i dalen. Här, 700 människor. Och här var deras moské. 700 people used to live here. Now it's a ghost town. Use this mosque. Och någonting jag lärt mig från historien är att man ska ta lokala legender med en nypa salt, men samtidigt inte heller vara en total nörd och bara anta att det är helt falskt, utan ofta så ligger det minst en korn av sanning i det hela. Vi fortsätter. And this is the mountain water, right? Mountain water. It's very Like- clean. Yeah, and like snow water. Snow water. Okej, men vi tar och provar lite grann. Ja, men det var gott. Sen pratade jag om det här mottot vi skapade igår. Det här med girlfriend, no, Afghanistan, yes. Och att det faktiskt är lite djupare än man tror. Därför att många av de här The Great Game-spelarna, de hade ju faktiskt olyckliga kärlekar. Och bestämde sig därför för att be sig ut till just Afghanistan
något annat med den motivationen. Att så här, ja, girlfriend no, Afghanistan yes. Liksom. Så det var lite kul, lite visdom vi hade låst upp. I'm looking for some girl for you, maybe end up the state. Let's go. Kick in the castle. Assalamu alaikum, hazretler. Bra jobbat. Salak, До свидания. salak. Välkomna till Mohammed Ali Guesthouse i Mujarum, i den byn. Tänkte vi ska visa er rummen här bara. Nu kommer inte vi ha äran att sova här, men vi kan gå upp där på den första tröskeln och så kika därifrån hur fint det är här inne. Stanna där. Precis. Väldigt utsmyckat, vackra väggmålningar. Och här är vår värd som också har förbarmat sig över våra byxor, eller mina byxor. Jag ska bara lägga ifrån det här. Jeans är cool. De här byxorna jag har liksom ridit sönder nu 3 dagar på vägen från Bukhara mot Samarkand. Så jag ger över den till dig. Спасибо вам. Был очень приятно. И спасибо за бизнес. Här är vi till och med en boxningssäck. Toaletter och dusch där borta. Och så sitter man och äter i trädgården. Och här växer ju allting. Aprikoser, äpplen, plommon. Och så här ser det ut när man kommer hit också. Kan ni få se. Flagga. Okej, du kan visa flaggan också. Titta där. Det är jätteviktigt så man kommer ihåg vilket land man är i. Så att man inte glömmer bort det. Ja, nej men har ni vägarna förbi Mujarum? Vill se Alexander den stores julgran. Då är Mohammed Ali Guesthouse lätt det bästa stället. Så får ni första klass i service. Mycket kärlek. Då har vi utsikt över hela stället. Bara vända sig om. Toppen. Springa in på toa, byter om och letar efter mina pengar också. Vi har tappat bort 30 000, eller jag har tappat bort 30 000 svenska kronor. Som förmodligen ligger kvar i Bukhara på hotellet där vi var. Jag glömde min lilla påse med det. Vi får se nu, de håller på och ringer hotellet och se om det går att få tillbaka. Men 30 000 i sjön, det är ändå, det svider lite faktiskt måste jag säga. Jag skulle säga jag går inte upp på morgonen för mindre, men det gör jag faktiskt. Så ja, det var ju riktigt eld. Men förhoppningsvis så, om vi håller oss iskalla så kommer det gå. Vi behöver ju, det är pengar som vi ska ge till våra afghanska guider, så det blir ju väldigt svårt att komma dit till Afghanistan utan de pengarna. Rizvan kaç sana Samarkandski taraf. Hej. 18 ketdi mi 19 mu? Sizni bilmayman. 2 kun bo'ldi. Mana hozir men vaqtimga Okay, they will call back. Yeah. Okay. Nima de? Ko'ray qaysi telefon chiqaman. Qandan ko'ram? It's found, yes, maybe. Inshallah. It was a black wallet that I think I forgot in the room 206. Yes? Oh, sorry, sir. Sorry, I mistake. Sorry, sir. Okay. Yes? Sorry, it's calling again. Bad connection. Yeah. Okay, they have not found it. No, because if they found, they usually give to reception. They didn't find it. Okay. I will search my bag one more time. Wait. Wait. I have idea. I remember now. I was afraid that somebody would open my bag and find the wallet there. So I put it somewhere where nobody would look. Including myself. There we go. Mashallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Boş ne работает? Как поезд. Çık. Oh my god. Menga berish kerak edi. Oh my god. Menga va'da berdi. Jag klarar inte av sånt här alltså. Shunda, Jag trodde jag supit bort 30 000. men choy pulim yo'q. Shikuva beng tosum ketar. Amboji gajor beng. Okay. So then we can still go to Samarkand without problem. Время. Vaqtim yo'q dedi. Почему? Спасибо. Rahman. Vi har alltså ridit då i 3 dygn ungefär. Genom diverse byar på vägen från Bukhara till Samarkand. Alltså det är en sån här grej som åtminstone jag har sett fram emot i flera månader faktiskt. Jag lyssnar på mycket hästmusik och allting. Och liksom föreställt mig här. Och jag måste ändå säga att, jag vet inte vad du tycker Simon, men jag tycker att för mig i alla fall så levde det definitivt upp till förväntningarna jag hade. Ja, framförallt första dagen. Första dagen var väldigt häftigt. Ja. Idag när vi galopperade lite mer. Det var inte skoj. Precis, jag vet inte om det fångades på filmen. Vi galopperade in till den här sista byn då, Mujorum. Så alla 4 då, det var jag, Simon, kaptenen, alltså Nobber, och guiden Sobber. Vi galopperade in i staden, du vet, alla byborna stod och tittade. Vad är det som sker? Det är helt kallt. Jag måste ändå säga att trots att liksom värmen legat på, det har ändå varit typ upp mot 35 grader och skinande sol. Vi har varit uppe på bergen och blivit väldigt exponerade för det. Jag vet inte om man ser hur solbrända vi är, men det vackra i alla fall är att det är faktiskt inte allt varit så farligt. Jag menar, vi fick lite skavsår, lite så här, men jag tror Simon, du tog det bättre än vad jag tog det. Och det var lite galna stunder som när Mishka, den här Bukashi-hästen, skenade iväg och så där. Vi såg att hästarna halkade en del på den här nya asfalten vi kör på just nu. Men alltså bortsett från det så tycker jag det gått bra. Vi har ju klättrat ner och upp för berg som jag aldrig trott var möjligt att göra. Gillar när sånt kommer också. Det är faktiskt lite ödesmättat. Det känns lite tungt att det är över. Jag blir typ lite ledsen faktiskt. Och den delen av resan som väntar nu är också väldigt intressant. Men det är ju ett större allvar omkring sig. Hitta en försvunnen grav och i ett land som är klassat som det farligaste i världen. Så att nu är den här lite mer gullresan över. Och nu blir det mer allvar kan man säga. Även om det varit väldigt äventyrligt hittills.